La Ferrari de Mans, tränad av Rick Ebbinge, vinner kvällens nionde lopp. Här kommer Malte Handfast. Ja, du tar den också. Grattis! Tack så mycket. Lite häftigt lopp det här, va? Kanske var häftigt att se på, det var jättetråkigt att sitta bakom. Varför det? Nej, men blev så tuff öppning med 10,5 och då var ute i spåren och sen 12,5 på varvet. Har du gett upp då? Nej. Inte gett upp, men jag visste att den värsta konkurrenten hade blivit lite smygkörd. Och så är det klart, då är det verkligen inte bra att köra 12,5 på varvet. Och sen slut fick jag väl inte ta upp något riktigt sista efter 900 kvar heller. Så det var mörkt. Ja, men så gjorde du det där rycket i sista kurvan och det blev det som var vinstgivande väl? Ja, men jag satt och väntade på att den i tredje spår skulle stanna av så att fyran fick fritt. Och då visste jag att då gör jag rycket för att den är speedy. Men då ska den ta igen några längder i sista sväng ut i tredje spår. Och så har jag ett försprång in på upploppet och det var det som var vinstgivande idag. Det gäller att ha koll, du. Ja, men det måste man ha. Ja, härligt. Vad säger de hästen? Jättefin häst och har haft lite problem här under förra året. Men nu känns det som vi har fått tillbaka henne till ett väldigt fint skick och förhoppningsvis håller i sig. Jättesmalt. Tack. Malte Handfast, segerkusk. Rick Ebbinge tränar. Segraren La Ferrari de Mans.